Hej YouTube, idag kikar vi lite grann på den här Volvo 745. Den fick ju i höstas här tröskeln bytt. För den var ju helt kexig. Och när det gjordes så var det ju kanske lite dåligt tålamod. Det var mest fokus på att få dit den. Det var kallt och jäkligt. Det var oktober, november någon gång. Kallt och jäkligt att vara ute och greja med det. Så tröskeln svetsades dit och det spacklades och det målades lite grann. Men jag kände redan då att den här färgen kanske inte riktigt fäste så bra på den här tröskeln. Man borde nog ha slipat hela tröskeln. Men det målades på och det kördes igenom besiktningen i alla fall. Det resulterar i att det släppte lite här nu har jag sett. Och jag har slipat lite grann på det här då. Det började komma lite ytrost här direkt. Men nu har jag slipat lite grann på det. Så tänkte dra på lite primer här igen då. Fanns någon mer fläck här och så. Men när man börjar kika på detta så minns man ju att här på ovansidan på tröskeln, här var det lite bubbligt. Började slipa där också. Och då kom det ju fram här under jädra massa spackel här. Och det här tror jag är originaltröskeln. Den är ju kapad här nere då för att inte behöva byta liksom det jobbiga här uppe, utan kapad och svetsad här någonstans. Så det här är ju bubblor och rost i originaltröskeln och ligger en jädra massa spackel här. Jag vet inte om det är original eller så, för så vitt jag vet så är den här tröskeln bytt en gång innan. Kan man ju se här uppe, han som har varit här och grejat sist, han har ju satt en tejp här så blev det en skarp rand där. Nu ligger en jävla massa slipdamm här från spacklet som jag har haft bort då. Men när man slipar, det är en liten bubbla och man slipar och det kommer med bara mer och mer rost. Och till slut så hittar man ju det otäcka att det är bara helt kexigt. Och här har jag varit och tagit bort allt som satt löst och var dåligt. Så här kommer det behöva svetsas lite granna. Så det här behöver göras. Jag hade ju egentligen tänkt att jag skulle rostskydda den här tröskeln inuti. Men vi får väl fixa till utsidan först och svetsa här igen det här hålet. Så får vi sen börja göra ordning den här och så får vi ju rostskydda den på insidan någon gång förhoppningsvis. Men ja, som sagt, den här tröskeln är nog bytt. Jag har ägt den här bilen i ungefär knappt 4 år. Och jag tror att tröskeln byttes precis innan vi köpte den. Är min gissning. Men så gjordes det väl ganska dåligt får man väl säga då. Så att den rostade ju bort igen på några år. Alltså när jag kapade bort den här gamla rostiga tröskeln här så satt ju den gamla. Ja, det satt ju alltså dubbla trösklar här inuti. Så att det rostiga skiten satt ju kvar där inne. Och då flyttar ju rosten snabbt på sig och biter tag i nästa. Så att det är inte så bra. Nu är det bytt här en gång till och allt det rostiga på insidan är bortkapat. Och ja, ambitionsnivån är väl inte perfektion här direkt liksom. Den här rosten skulle behöva slipas bort, men plåten är ju så tunn här så att slipar man för mycket på det här så har man ju snart bara ett hål här. Utan det här skulle ju kanske behöva bytas alltihopa. Jag vet inte riktigt om det är värt det på den här bilen. Men vi kan ju förhindra förfallet i alla fall. Det är väl med min vanliga melodi, försöka förhindra förfallet. Var en liten spricka i lacken där och då kan man ju vara så säker på att det gömmer sig rost där bakom, så kommer öppna upp här lite granna, se vad vi kan göra innan vi drar på rostätare.
Ja, det är ganska drygt det här så. Men jag snålar inte. Jag lägger på ordentligt. Så, vi kommer att få ligga och verka här i 30 minuter ungefär då. Så, liten statusuppdatering här då efter första strykningen. Det stod ju i beskrivningen att det kommer bli svart där det har reagerat med rosten. Och det har ju reagerat ganska ordentligt. Det är ju fortfarande efter första strykningen och nu har det torkat i 24 timmar här. Tyvärr kom lite annat emellan som gjorde att jag kunde inte göra en andra strykning här efter 30 minuter. Men jag tror att jag kommer slipa ner det här och starta om hela proceduren helt enkelt. Det finns ju ganska mycket rost där som det kan reagera med, så vi gör mer strykningar på detta. Fukta lite här för att binda upp det här slipdammet. Så torkar jag av det sen istället. Slipper det damma in så i bilen. Kanske torkar rent lite mer. Sen är det väl dags att gå på med lite rostomvandlare igen. Så, Biltema 36189. Rostätare. Heter den här. Men den omvandlar alltså rost till någon slags primeryta. Så att det här är inte samma sak som rostborttagare, som är en syra som bara fräter bort rosten, utan det här är till för om man ska måla över. Och ska man svetsa eller något sånt här där man behöver ren plåt, så ska man inte använda denna. Vi häller upp lite här. Det är också viktigt att man inte doppar penseln ner i denna burken, för då börjar ju burken reagera helt och hållet, utan man häller upp i en bytta och så mycket man behöver använda, och så använder man det då. Och sen rengör man penseln med vatten, står i instruktionerna på burken. Så vi penslar på lite grann och så här. Så får det ligga och verka en stund. Dryga 30 minuter har passerat. Det har blivit ganska svart här på de flesta fläckarna här där vi hade lite rost kvar. Kan titta här framme också. Här slipade jag ju upp lite grann. Det var någon bubbla här, men det var väl så lite rost så att jag lyckades slipa bort all rosten. Här har det inte blivit något svart alls då. Så där reagerar inte. Så man ser skillnaden på där det faktiskt finns rost att reagera på. Ska försöka ställa ner den här. Så, då gör vi väl andra strykningen här då. Hälla upp lite först här kanske. Ett tunt lager stod det ju på burken här. Så, då var jag tillbaka på det igen då. Nu har andra lagret här torkat i några timmar. Och det har ju blivit lite svart här. Drog av lite överflödigt med papper här precis innan. Och jag har slipat lite här nere på tröskeln.
Det hade varit spännande att slipa bort det här en gång till och stryka på tills det inte blir några svart här då, så att det inte reagerar längre med någon rost. Men vi får väl nöja oss så här. Det reagerar ju mycket mindre nu dessa gångerna i alla fall än vad det gjort innan. Så att nu är det dags för lite rostskyddsprimer här igen. Knappt något kvar den här burken här nu, men jag hoppas att det räcker. Tack vare att det är så himla lite i burken här så blir det massa skvätt och rinn och pluppar här. Det är tyvärr dåligt då, men ja, så är det. Okej, då är vi tillbaka här igen då. Rostskyddsprimern är på. Syns ju ganska tydligt vart man har slipat i spacklet här, men jag tycker det ser ganska okej ut ändå. Den skyddar ju definitivt, täcker även vart på här där det var lite dåligt på nedanför. Och ska visa här, jag har tagit ut innerskärmen för det var även lite dåligt här, så jag tänkte måla här. Och tittar vi in i skärmarna så tycker jag det ser ganska bra ut här inne faktiskt. Det verkar som någon annan har följt mitt råd här innan och tagit de här innerskärmarna och rostskyddsbehandlat här inne. Så det tänkte jag passa på att göra, men det känns lite överflödigt. Dock ser vi ju här gummipluggen som vi kanske kan ha användning av att rostskydda inne i trusklarna sen. Nu har ju den här bilen delvis nermonterad här då med de här listerna är bortplockade här, och det gör ju att man kommer åt trösklarna här inifrån, tror jag. Det är de här då. Så ja, får se vad som är enklast sen när det blir rostskyddsbehandling av trösklarna, vart vi kommer åt. Men vi har ju ett sorgeställe till här, och det är ju på förarplatsen. Om man lyfter på mattan så är det ju inte ovanligt att det ser ut så här. Förr eller senare blir det här ett ventilationshål i golvet, och då gillar inte de män på bilprovningen längre. Så jag tänkte försöka bromsa lite här också. Får ju slipa, och så då går vi tillbaks. Lite svårt att komma åt och greja och filma här samtidigt. Få plats med både mig och kameran. Så jag tog den här blåa mattan. Den var ju bara instucken under stolen, så vek upp den. Den här skummet här och är ju fastsatt här under på något sätt, så det har jag bara tryckt undan lite granna. Det ser grisigt och jäkligt ut här. Jag har slipat lite granna, mest med sån här vanlig manuell stålborste. Åtminstone här inne. Här var det lite rost. Ser, det finns ju sån här dräneringspluggar här också, verkar det som. Åtminstone två stycken här har kommit fram. Jag har plockat bort lite sån här massa som sitter här på golvet. Det är någon slags gummiaktig fyllnadsmassa. Och hittat runt där det har varit hål. Här var det ju, eller rostfläckar då. Här var det en fläck till exempel. Jag plockar lite grann runt om så bara, så att man ser att man har fått fram hela. Här var det lite mer. Och än mer så är det ju så att lyfter man på den här mattan och känner det här inne, så är det fortfarande fuktigt, och ingen har gått in med blöta skor i den här bilen på ett tag. Så här är det ju, det är ju därför det blir rost, för att den här skummattan ligger här med fuktig liksom, och det får aldrig torka upp, och då rostar det här. Och det är ju framförallt på vintern när man kliver in med blöta skor och in och ut ur bilen. Det är just därför det rostar här på förarplatsen. Det är där man hoppar in och ut, in och ut, in och ut. Man drar in en massa fukt och det får aldrig torka ur riktigt. Så
Då blir det så här. Ja. Vi får ta fram dammsugaren och städa ur här lite. Se hur mycket rostfläckar vi har kvar. Och om vi behöver slipa mer. Eller om vi kan gå med rostomvandlaren här på. Jag känner mig ganska nöjd. Det är ju möjligtvis här som man kanske ska slipa lite till. Och här kommer vi åt med skruvdragaren, så kör av lite med sliprondellen där. Vi häller väl upp lite av rostätaren och ja, börjar pensla på här. Den här burken ska ju då skakas. Jag såg att jag hade skiktat sig. Jag skakade den här igår. Trodde det skulle räcka, men tydligen har det redan börjat skikta sig. Så att vi skakar väl lite till då. Så att det är blandat det här medlet. Jag har tagit en bit här. Får se om det här räcker. Kanske inte, men det gäller ju inte att ta för mycket. För att man får inte hälla tillbaka sånt här då, utan vi kan ju hellre hälla upp en gång till om det här inte räcker. Så jag börjar väl att pensla på de mest oåtkomliga ställena för att inte behöva ta dem sen när det är nedkladdat. Kanske man skulle ha riggat med något som håller upp den här skumgummit medan det torkar här, men ja, vi får väl se om vi lyckas med det efteråt här sen. Så, det blev ju faktiskt ganska lagom det här, kändes det som. Och det var gott om rost här. Det känns som att medlet reagerar med en gång här. Börjar bli lite lilaaktigt. På sina ställen. Så. Se om vi kan rigga upp med någon gammal sprayburk eller något här. Så kanske. Jag vet inte om det ni ser här, men jag tycker det börjar bli väldigt lilaaktigt och stora delar av där vi har strukt på. Och fortfarande ganska vitt på de ställen där kanske inte var så mycket rost. Så det känns ju bra. Alltid psykologiskt trevligt när det känns som det gör nytta, det är det man lägger ner här och det är medel man köper och sånt. Så. Och ja, då är det ju alltid något i alla fall. Det är en god känsla och det är väl därför folk köper sådana här flygrostborttagare och sånt som färgas och sånt, så att man får den här instant feedback. Vi kör en strykning till här om en halvtimme ungefär, så vi pausar lite granna. Så. Då har det gått ett tag här. Det här känns som att det har börjat torka ganska bra här i alla fall. Och under tiden kunde jag inte riktigt hålla mig här. Hittade ett par sprickor i spacklet där. Och då vet man ju vad som gömmer sig där under såklart. Här var en liten hårfin spricka. Och här var en liten hårfin spricka. Och under den här så gömde det sig en metallskarv här. Ja, jag har slipat lite grann till där i alla fall, så... Det är svårt att veta när man ska ge sig på såna här grejer. Men jag tänkte att eftersom vi ändå ska måla med rostskyddsprimer. Bland annat här och så. Ja, jag kan passa på, tänkte jag. Så får vi se vad som blir.
Nu fixar vi väl lite mer rostskyddsbehandling här kanske. Andra lagret ska ju strykas på här. Och vi hällt upp lite till i en burk här. Kör vi på detta. Kommer väl inte gå åt lika mycket den här gången kanske. För att nu är ju porerna här i rosten lite mättade redan. Men vi öser på. Det stod ju att man skulle stryka tunna lager av detta. Men jag vet inte, jag öser på. Känns bra att jobba in det här lite grann också. Även om man blandar runt så här så blir allting lila. Men det får det väl bli då. Så. Försöker jobba in det så mycket som möjligt i. Överallt. Det verkligen kommer ner i rostporerna. Så. Vi passar väl på att lägga lite grann här ute också då. Inte för att jag tänkt göra det seriöst på något sätt där, men vi fick lite över i burken här. Så att nu är det ju väldigt mycket lila på penseln här, så att det är nog bättre än ingenting att stryka på lite sånt här. Då tar vi paus och låter det här torka in. Så, vi har lite rostskyddsprimer på här. Jag tycker det ser inte perfekt ut på något sätt, men känns ändå ganska bra på något sätt. Det känns ju alltid bra så här precis när man har lagt på det, men sen får man ju se hur väl det överlever i längden då. Det är ju om ett tag som rosten kommer börja bubbla i det här igen då, så att provet blir väl hur det ser ut om ett år. Då kommer det ju definitivt inte se så här bra ut, utan då kommer det ha börjat bubbla här igen. Det var ju inte kliniskt under liksom, även om vi slipade bort lite rost. Men det här kommer ju bromsa ett tag och det är ju ingenting som syns och ja, det är bättre än att inte göra någonting hur som helst. Så att nu är det så här, man kan inte bara lämna det så här. För att den här rostskyddsprimen är ju inte liksom tät. Utan rosten kommer gå, fukten och alltihopa kommer gå rakt igenom den om det bara ligger så här. Utan man måste lacka över detta. Måla över. Vi har någon bättringsfärg här idag. Enkomponents, billig skit. Enkomponentsfärg är ju egentligen inte att rekommendera alls. Men det är billigt och lättillgängligt. Så vi kör med det idag. Det här är ju bilens kulör. Vi ser här om vi kan hitta någon kod på den här. Biltema 367524. Och det här ska ju då motsvara det som Volvo kallar för Midnight Blue. Som det den här bilen är då. Och det är väl den här vanliga mörkblåa färgen. Som det är på de här vanligtvis då. De som är blåa. Det finns ju också andra blåa nyanser som vi har på den andra bilen här, 940. Den är ju Atlantic Blue istället. Då är det lite ljusare blå färg på den. Men vi sätter igång och målar lite grann här. Så jag ska skorka burken lite grann och göra i ordning här. Så drar vi på lite färg sen. Jag återkommer. Så, jag tjuvstartar lite här utan er. Kände att det var lite trångt att komma åt här inne med både kamera och burk och alltihopa. Det var faktiskt inte helt enkelt att göra det här bara med burken, för att man ska ju liksom hålla burken upprätt så här helst då, va? Men här var man ju tvungen att luta den så här, och då var det ju väldigt lätt att den suger bara luft här. Så att
Ja, tipset är väl som vanligt att börja längst in där det är trångt och jäkligt. Speciellt då, det blir ju enklare när man har full burk. Då är det ju lättare att få upp färgen. Bara suga luft. Men här inne bara drämde vi på lite. Det är ju inget att tänka på med liksom rinn och sånt. Det kommer ju täckas över med matta detta. Så att vi bara täckte. Jag fick spruta lite här på tröskeln också bara för att få upp lite färg i röret. Men vi ska se om vi kan få med detta på bild när vi drar på lite här. Här får vi vara lite mer försiktiga då på tröskeln. Så att vill ju inte ha rinn, det ser ju fult ut som fan. Jag är inte så brydd med den här tröskeln att det ska vara fint på något sätt. Men rinn är ju jävligt tattigt alltså. Så att det ska vi försöka undvika. Så att nu är det klibblager då. Tanken är bara att lägga på lite färg som kan torka in lite lätt då. Som nästa lager då kan fästa i. Så nästa lager blir ju täcklager då. Medans första lagret här blir ett klibblager. Så jag försöker rigga med lite stativ. Så här hoppas vi att vi ser lite granna då. Kommer jag hålla den här pappkartongen här som skydd för att inte måla gummilister och annat. Så. Det är ju inte hela vägen inne. Vi kanske får tejpa upp de här sen när vi ska köra täcklager. Men där duger för första i alla fall. Tar vi lite på sidan här på tröskeln också. Redan varit lite ivrig här med färg då, men det är lite mycket färg på sina ställen här. Det är nästan på gränsen till att börja rinna. Men ja, vi kanske klarar oss denna gången. Det är ju lätt att bli ivrig med sprayburken, men vi låter det här torka in lite granna så återkommer vi sen. Lägger nästa lager. Så, det har gått 10 minuter och jag passade på att spraya lite granna på undersidan på tröskeln. Tog och vek upp listen lite granna så här bara och sprayade under här. Också på sina ställen. Jag kunde inte hålla mig trots att jag sa att det var nära rinn. Tycker färgen flyter ut lite granna och det ser helt okej ut här. Eller ja, med mina mått mätt vad ambitionsnivån är här. Det skulle behövt spacklas upp här för att inte se helt förjävligt ut då. De här reporna kommer ju synas och sånt. Men det är en tröskel liksom. Den här bilen den är som det är. Man skulle behöva ju blästra hela karossen om man ska ha det här bra liksom. Det kommer ju börja bubbla snart igen, men vi har pratat nog om ambitionsnivån kanske. Jag tycker i alla fall att det här känns bra. Kanske ska jag torka några minuter till egentligen, men jag tror att det här är, vi får vara lite försiktiga här med nästa lager. När det inte har torkat in riktigt så blir det ju lättare att nästa lager rinner. Så. Det här tejpandet var ju lättare sagt än gjort. De här listerna är ju insmorda i sånt här, ja det är väl någon form av silikonfett som man har för att listen inte ska frysa fast i dörren på vintern. Och det gjorde ju att den här maskeringstejpen ville ju inte fästa för 5 öre i gummilisten. Så jag fick tejpa lite på tröskeln innanför och sen bygga mig utåt. Jag hoppas att det täcker någorlunda det här. Så det kommer inte färg över hela gummilisten nu i alla fall, även om det kanske inte täcker så bra på undersidan här. Kanske får lite färg under. Men vi försöker dra på lite täcklager här nu. Så.
börjar man där det svåraste då, det vill säga längst in. Nu försöker jag inte spraya in i bilen, så att ja, det får väl bli som det blir, men vi har lagt där inne nu i alla fall. Så nu tar vi på de näst svåraste ställena och sen fortsätter vi utåt. Det är det bra om man försöker lägga så långa sträckor som möjligt så man inte får massa start och stopp, för då får man ju klutt när man startar. Och dels så kommer ju det som kommer i periferin av där man siktar kommer ju blåsa undan den färgen som redan ligger då. Så att där blir det ju dimmigt och jäkligt så. Jag tycker det ser godkänt ut. Jag kommer ta på undersidan av tröskeln här också då. Men det hoppar jag över och filma. Så, då har vi lagt ett lager här och det har legat och torkat några minuter. Det är långt ifrån torrt här. Men det är nästan så jag känner att jag börjar nöja mig här. Jag kompletterar lite grann här inne också, men ja, så här ser tröskeln ut. Det håller på att torka här. Det kan se lite varierande här. Blankt och matt ut. Det ser mattare ut på videon tycker jag. Men vi får väl hoppas att det ordnar till sig här. Jag har ju lagt under till här också. Och vi kan ju kolla här. Vi kan kolla här i framändan också som jag inte har visat innan. Här har jag haft loss inneskärmen. Lagt lite grann här. Så ser tröskeln ut under till. Och där i bakkant är den bara smutsig och jäklig. Där har jag inte gjort någonting. Utan det är här lite längre fram. Så. Vi får se hur det blir när det blir klart. Så blev det. Inget hål längre. Det finns lite mer svets att slipa ner här, men det är lite svårt att komma åt med dörren och så. Så eventuellt får man väl skruva av dörren då om man orkar bry sig. Men kanske blir det bara att fylla upp här med spackel. Det sitter ju ordentligt med spackel här uppe som vi har fått slipa bort. Så det går säkert bara att fylla över detta med spackel och få det att försvinna. Och det kan vara slut för denna videon. Tack för att ni tittade och glöm inte prenumerera.